Viva My Show, Catherine Zimmerman, David Ruin, Love Olsson, Moa Wallin. Ja du Viktor, tack för att du introducerade min kroppsbehåring. Du är ju rätt person att göra det, verkligen. Catherine Zimmerman, ja. Välkommen till Druid Zimmerman Show, höll jag på att säga. Vad kul att så många är här. En applåd till allihopa som har tagit sig hit denna pissdag när det gäller väder. Du har ju hållit oss på hals där. Jag har gjort alltså, det. Jag kan säga så här, vi hade bestämt att vi skulle vara här 14.30, ganska tajt. Då hör David av sig och säger enligt GPSen så är jag här 14.58. Men jag vill inte säga var jag befinner mig någonstans. Det har varit rafflande. Men nu är jag här i alla fall. Ja, andfådd verkar det som. Ja, det är törstig och andfådd och svettig och allt den där, hela den där grejen. Ja. Du, hur många är det här inne som har lyssnat på Druid Zimmerman Show? Där hade vi en. Ja, det är ändå några stycken. Du, men ganska få. Ja, ganska få ändå. Ja, jag är typ lite förvånad. Ja, och det gör mig lite nervös. Ja, håll igång applåden en gång till så får jag se er. Ja. Nu ser man ju alla svin som inte har lyssnat. Du har aldrig lyssnat. Vad gör du här, höll jag på att säga. Jaha, din syster har lyssnat. Okej, vet du vilka vi är överhuvudtaget? Sisso där. All right. Vad vet du om oss? Ingenting. Men vet du vad? Då är Sisso där inte en bra beskrivning skulle jag säga. Vad heter du för någonting? Cecilia. Och din syster är, heter? Linda. Vem har du som favorit i podden? Vänta. Ska du köra den där frågan? Hörs. Vem har du som favorit i podden? Linda, du fattar vad du ska svara nu. Jag vill bara flika in det. Ja, ah. Ja, nu såg inte ni alla att hon pekade på mig. Men. Hörrni, vi har en liten sån lek här, eller hur? Ja. Vi, för alla er då som verkar vara en majoritet, behöver vi säga vad det här är för podd. Vi håller på med politik på vårt lilla sätt, kan man väl säga. Eller ni håller på med politik och sen så avbryter jag er ibland. Ja, du avbryter här också. Även här. Så det känns stilenligt. Ja, jag känner mig hemma. Ja, fortsätt. Ja, det kommer hemma. Jag försöker igen nu. Visst. Ja. Vi gör också små minigräv. Och vi tänkte börja med ett av dem. Vi har nämligen tagit reda på favoritserierna för olika partiledare. Mm. Och då tänkte vi att vi kör soundtracket till om det är en film eller om det är en serie. Och så kör vi lite interaktivt. För oavsett om ni har lyssnat på podden eller inte så kan ni vara med och gissa. Eller hur? Det tycker jag absolut. Det är serier och film, tror jag. Som jag sa. Ja, men precis. Alltså man märker av att du ventilerar din irritation på att jag är sen. På scen. Alltså... Ja, men det är bara att ta. Det var mitt fel. Jag var sen, så var det bara. Det är väl skitskönt att jag får ur med det här. Ja, verkligen. Det här ska inte du gå och bära på. Nej. För att du är av en hjärtattack. Nej. Utan så här, hellre att jag tar det här på scenen istället. Ja. Men jag tänker så här, ska vi köra intronen, Nana, eller hur man nu böjer den där. Och sen så får man först gissa vad det är för film eller serie. Och sen får man säga vem som har den där som favoritserie eller film. Absolut. Ska vi... Va? Vi börjar enkelt, va? Vi börjar enkelt. Mm. Varsågoda, teknikerna. Och så skriker ni bara ut när ni har svaret. Nej, kan du inte. Bra. Ja, man måste skrika högre för att... Gudfader! Men det här kunde ni ju. Då går vi vidare på partiledare. Som älskar. Just det, ni som har lyssnat på podden har ju lite av ett försteg. Så nu tycker jag att vi låter alla som inte lyssnar på podden i nästa omgång gissa. Gudfadern var rätt, Jimmy Åkesson var rätt. 100%. Ja, precis. Här har vi någon som vill positionera sig för vad den inte gillar för partiledare i alla fall. Vi bara nämnde Jimmy Åkesson och det skrik rakt ut. Ja, precis. Ja, vi drar vidare på nästa då. Ja. You follow drugs. Drug addicts and drug dealers. But you start to follow the money. Alltså en av de bästa serierna, kom igen. Vi kan ju hjälpa till med att säga att det inte är Emmerdale. Ja!
Vem var det? The Wire. Ja, det var du. Längst fram. Mamma till barnet som skrek när vi nämnde Jimmy Åkesson. Mm. Ja. The Wire. Har du tittat mycket på den när du har varit mammaledig kanske? Nej, då var det Modern Family. Då var det Modern Family. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, precis. 10 år senare. The Wire var rätt. Vem kan det vara? Vem har The Wire som favoritserie av partiledarna / språkrören? Det är bara att skrika rätt ut. Var inte blyga. Vi gör det här gemensamt. Fel! Vad uppmuntrande det här är för att folk ska våga skrika svaren rakt ut. Vet du vad? Ställ dig upp. Vem var det? Vem var det som svarade fel? Vem var det? Det var längst bak där. Okej, okay. Du är luvtröja. Vad heter du för någonting? Vad sa du? Carl. Kommer du någonsin komma tillbaka hit? Carl. Vad sa du? Jo, men vi, Carl, vi tar det här efteråt, du och jag. Ja. Okay. Kul att du gissar. Jag tycker fler ska gissa. Mm. Kom igen. Vi måste få upp tempot här. Nära. Oj. Ja, det där var sagt. Precis. Någon som är lite autistisk i publiken här som skriker rakt ut bara han hör någonting. Och inte det som var frågan överhuvudtaget. Seinfeld vet jag inte vilket parti han är partiledare för. Men det är... Vi hörde ju Bolund. Jag sa att det brändes. Märta Stenevi, precis. Mm. Det är alldeles riktigt. Ska vi köra nummer 3? Ja, vi gör det. Ja, nu är det din time to shine! Ja! Killen i mainstream-skjortan. Vad heter du för någonting? Marcus. Marcus. Fan vad du var på tårna, Marcus. Det är många Red Bull i den kroppen, eller hur? Här har vi faktiskt 2 partiledare som har det här som favoritserie. Ja. Carl, gissa igen! Ja. Carl, säger vi. Nu är det Carls tur. Har Carl gått? Vad sa du? Alltså, jag tänkte om du gissar på det du gissade förut. Ja! Ja! Bra, Carl! Två chanser, 2 fel. Ja, det är Carl det i ett nötskal. Men vi älskar dig, Carl. Ja. Och den andra då, partiledaren. Lite här borta tycker jag. Ja, det är Ebba. Ebba och Nooshi möts här. Hur kunde du det? Jaha, peka på tjejen. Okej, det var du som kunde det. Jag förstår. Vi kör nummer 4 av 5. Hit it! Mike, please, just tell us what you know. Capital's been attacked. Congress. Sir, you are now the president of the United States. Ja. Ja, vi har rätt svar här på On the Front Row. I kör. Säg det igen. Helt rätt. Mm. Vet ni också vem det är som har det som favoritserie? Solklart. Ulf Kristersson. Verkligen. Hur kan du vara så självsäker i... Jaha, för själva plotten i Designated Survivor, det är väl att alla i riksdagen sprängs ihjäl. Och sen så är det en i riksdagen då som är på någon sån på toaletten eller någonting. Och är kvar och blir president. Han skulle gärna regera själv. Ah, ja, okej. Okay. Ja, men det var alldeles rätt och riktigt. Sista då, nummer 5. I'm so looking forward to seeing your mother again. Ja. When I'm with her, I'm reminded of the virtues of the English. Ja, det är bara skrika rakt ut. Kom igen, här är det. Du hörde det, men jag tror att man måste använda magstödet. Igen. Ja, bra. Och vilken partiledare? Inte. Jag försöker säga det mjukt nu. Ah, okay. Ja, det var inte Magdalena Andersson. Men gissa gärna igen. Inte Per Bolund heller. Men det är ett parti som också har grönt i loggan. Vad sa du? Vad sa du? Ja, precis. För det är många som har sagt det här namnet fel, nämligen. Man kanske vet vem det är, men man vågar inte skrika det inför 350 personer. För att man kanske inte nailar uttalet.
Det blir påse till dig. Ja. Du får en Druid Zimmerman påse. Det finns folk i Centerpartiet som säger det sämre. Murak. Murak. Tror jag är den hopdragningen. Murak, precis. Ja. Vi är ju två stycken till som har den här podden. Det är inte bara du och jag. Vad ska vi säga? Det är de som kommer med briljansen och kunskapen. Exakt. Ja. Innehållet. Innehållet, substansen. Ja. Vi välkomnar upp på scenen. Inga mindre än Lova Olsson och Moa Wallin! Applåd och jubel kanske till och med! Sveriges främsta journalist och Sveriges främsta satiriker. Vad har ni för favoritserie då? Riksdagens webb-tv. Det är Riksdagens webb-tv för dig. Ja, det var inte jättesvårt att gissa kanske. Och Lova Olsson? Det är väl det här nu där man är på en öde ö, utkastad alldeles ensam med en grupp människor. Love Island. The Island. Love Island? The Island. The Island, ah, okej. Okay. Ah, ja, du är, inte, är du en sån Ex on the Beach-tjej? Kan hända. Kan hända att du är där? Ah, ja, och vad heter andra? Paradise Hotel? Kan också hända. Är du där också och tittar? Ibland. Ah, du är ju också, du är inte liksom, du är kontrasternas kontrast. Du jobbar i riksdagen, du rapporterar om det torraste, gråaste, tråkigaste som finns i mångas ögon. Men du är också skvallerblaska kungen. Mm, skulle man kunna säga det? Tack. Ja, men är det var en jättekomplimang, jag blev jätteglad för den. Ja, men är det inte så att du har någon slags app där du abonnerar på alla skvallerblaskor? Ja, ja. Men grejen är ju att skvallet kommer från Lova. Jag vet ingen person i Sverige som vet så mycket skit om folk som du. Men Moa, du är lite blygsam nu. Jag kommer på plats två, såklart. Ja, exakt, för jag skulle säga att varje gång vi spelar in podd så har ni suttit i korridoren utanför en liten stund och så kommer ni in och så är det ju någon politiker som har legat med någon. Mm, det brukar vara det. Eller någon som har gjort slut. Eller, alltså det är högoktanigt. Skvaller, som vi tyvärr aldrig kan ta med i podden. Det kan ni höra på vår Patreon-exklusiva podd. Precis. Men Lova, går det att på något sätt tyda de här partiledarna och språkrören baserat på vad det är de tittar på tv? Ja, men det kanske det går. Jag vet inte. Jag är egentligen mest av allt förvånad att de hinner titta och följa tv-serier, de här människorna, faktiskt. Är det mycket positionering, tror du, i att man säger någon favoritserie eller favoritfilm? Ja, det tror jag nog. Ingen säger ju The Island. Ingen säger The Island? Det är bara du som... Det törs de inte. Nej, det gör de inte. Nej. Vad säger de Jimmy Åkesson att han har gudfaden? Jag vet inte. Kanske han vill vara det. Tycker att han är det. Jag tror du skulle fråga vad säger du om dig, Lova? Står för att du tittar på The Island. Mod. Ja, mod. Exakt. Ja. Otroligt. Ja. Ja. Jag tänkte fråga, vad säger du om dig att du tittar på Riksdagens webb-tv? Men, arbetsskadad. Det är arbetsskadad, ja. Ja, just det. Ja, jag förstår. Du, och i och för sig att du är hängiven. Alltså, ja. Du samlar ju material. Ja, precis. För jag har inget privat liv längre. Nej. Utan även när jag slappnar av så går jag in på Riksdagens webb-tv. Och vi är supertacksamma för det. Ja. Alltså, vi tycker synd om din familj. Men vi är glada, alla ni som ännu inte har börjat lyssna på podden, men kommer att göra det efter det här, är också glada. Men är det så, när du tittar på Riksdagens webb-tv, då kopplar du också upp det till stora tvn i vardagsrummet? Ja, självklart. Från HDMI-sladden. Från HDMI-sladden. Ja. Och hur många tum har du i vardagsrummet? Jag vet inte. Nej, men är det en stor tv? Det är alltså stor den, nej, men den är väl kanske så? Är det alltså den är inte lika stor som din som täcker två väggar. Nej, precis. Men alltså, normal tv. En normal tv. Tänk dig en tv. Men det är fortfarande den största... Det är aldrig någon som har sett på Riksdagens webb-tv på så många tum. Eller hur? Nej, där har jag rekordet. Där har du rekordet, absolut. Är det så att du har en soundbar till det? Eller så Dolby 5.1 när du lyssnar på... Du, det låter intressant. Jag ska verkligen ta med mig det. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Wow. Ska vi... det är ett sånt skratt som går över till så här. Det var inte bara kul, utan jag vill också förnedra dig. Ja, det var ett hånskratt. Det är lite ont så. Vem fan är det? Det är du. Ja, du vill ge igen, eller hur? Ja. Men vi ber väl lite om det också. Ja, vi ber lite. Vi jobbar ju härifrån också. Absolut. Med att trycka till folk. Nej, men jag har fortsätter så där, så har jag ju kommentarer tillbaka. Jag menar, kolla på klädseln bara. Herregud. Grattis Stockholm. Nej, skitsamma. Kan bli en eskalering. Ja, vi, så jag känner, ska vi bara gå in på
vårt politiska ämne idag, som ju handlar om att det är massa nya riksdagsledamöter i riksdagen. Och där är det ju så att man kan inte bete sig hur som helst. Det finns massa regler, till exempel för vad man får säga och inte säga. Ja, det där regleras ju faktiskt i riksdagsordningen, alltså i lag. Och det står där att ingen får vid ett sammanträde uttrycka sig nedlåtande om någon annan eller använda personligen förolämpande uttryck eller i övrigt i ord eller handling uppträda på ett sätt som strider mot god ordning. Och det här diffust. Ja, men i praktiken betyder det här, man svär inte. Mm. Man riktar sitt anförande till talmannen, säger herr eller fru talman. Man håller sig till ämnet när man talar i kammaren. Och man talar på svenska med undantag för korta fraser på ett annat språk. Och om någon bryter mot den här bestämmelsen, då kan ju då talmannen ta ordet ifrån den riksdagsledamoten. Könsord. Inte okej. Okay. Inte okej? Okay. Nej. Nej, okej. Okay. Det hände ju så sent som i den utrikespolitiska, det var inget könsord, men där Håkan Svenneling som är riksdagsledamot för Vänsterpartiet sa någonting om att, jag tror det var Moderaterna, hade grävt ner sig i skiten. Oj. Och där fick han direkt en reprimand av Andreas Norlén. Jaha, i skiten får man inte säga. Nej, det är inte okej. Okay. Det var ju vid gränsen. Nej. Det var vid samma tillfälle som man sa att det var en skjutglad moderat som dödade Palme. Ja, det, precis. Det var lurigt i mörden dagen. Exakt. Han var i form den dagen, Håkan Svenneling. Absolut. Och det händer ju faktiskt att ledamöter bedöms gå över gränsen. Och ett väldigt uppmärksammat fall hände före valet när det var en debatt i riksdagen mellan Morgan Johansson som då var justitieminister och Johan Forssell som var Moderaternas rättspolitiska talesperson. Och de hamnade som så ofta i bråk om vem satsar mest på polisen, vem har skärpt flest straff och vem satsar mest pengar på rättsväsendet. Och under den här debatten så uppstod det en diskussion om vilket utskott Johan Forssell satt i vid ett visst tillfälle, jag tror det var 2013. Och efter ordväxlingen, då går Johan Forssell fram till Morgan Johansson för att säga något. Och då kunde man höra det här. Frågeställare är Tobias Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Du som jobbar, du får fan föra infällt nås. Jag försöker hela tiden komma med den här frågan. Ja, det är viska och det är på skånska översätt. Och det låter hotfullt. Ja, det han säger Morgan Johansson är du jobbar ju för fan för Reinfeldt, säger han. Och det här ledde till att Morgan Johansson fick en reprimand av talmannen, för här bedömdes han ha gått över gränsen. Och Morgan Johansson, han konstaterade ju att det är såklart man ska inte svära i kammaren, men han skrev på Twitter att han tyckte också att Johan Forssell bröt mot regelverket eftersom han gick fram till honom när duellen var avslutad. Och så skrev han, han travade över till min talarstol och fortsatte tjafsa. Överklassfasoner, skrev Morgan Johansson. Då kan till och med jag bli lite irriterad. Lite sådär muckig stämning. Ja, så var det. Så var det. Och jag tror ingen av de här, jag tror båda de här två tyckte att det var rätt okej faktiskt. Ja, okay. Alltså att de någonstans då gillar lite läget. Ja, absolut. Mm. De är lite tjenis med varandra. Ja, nu har ju de nya roller båda två. Johan Forssell blev ju då inte justitieminister utan han är ju biståndsminister nu och Morgan Johansson har ju ansvar för utrikesfrågorna i Socialdemokraterna. Så de här duellerna är vi inte med om mer, men tyvärr. Gäller det här enbart i plenisalen? Eller går det liksom att svära loss precis när man gått utanför dörren? Ja, men ändå befinner sig i riksdagen? Ja, det skulle jag rekommendera att man gör. Ja. Det är en rekommendation från dig. Ja. Så när man går ut där då kan man bara... Blablabla. Ja, exakt. Könsord. Det också. Fan, allting allt kan man säga. Ja. Och ett annat känt exempel på när det blir strid i kammaren var från 2015. Då var Magdalena Andersson finansminister och debatterade mot en moderat som heter Fredrik Schulte som satt i riksdagen då. Och hon blev väldigt irriterad på att han sa saker som hon inte tyckte var korrekta. Och hon tyckte att han gled på sanningen och inte fick en tillsägelse för det. Och då gick hon fram till talmannen som då var Tobias Billström. Det får finansministern i så fall ta i talarstolen. Det är inte jag som deltar i debatten. Så, varsågod. Men det är en ordningsfråga.
Det kan inte vara en ordningsfråga vad som framförs i talarstolen. Det får finansministern i så fall ta med respektive ledamöter. Jag uppfattar inte någonting som bryter mot reglerna i kammaren. Nej, varsågod. Bra. Det är bra om man får glida på sanningen. Och man kan känna igen sig det där, att man inte vill att den andra ska ha det sista ordet. Det var lite en sån känsla jag fick i klippet. Ja, så var det. Sen Magdalena Andersson var inte bara så här, okej. Okay. Nej, verkligen inte. Hon sa ju efteråt, jag tror hon var med i Skavlan i en intervju, och hon sa att det här var inte min bästa dag på jobbet. Nej. Så men det tror hon kände. Plus att hon är väl, alltså, hon har väl en tävlingsinstinkt, ja, som många har. Men lite kanske utöver det vanliga. Ja. Så jag tänker att det kanske också spelar in. Ja, och då vill man ha sista ordet. Ja. Ja. Det kan vi känna igen oss i. Lite grann. Jag. Nej, kanske men lite jag. Ja, kanske lite. Inte jag, aldrig. Men du, sen är det så att de nya riksdagsledamöterna får ju också gå på kurs. Ja, det är ju väldigt många nya efter ett val. Och jag råkade faktiskt se det där programmet de fick, som var då deras första dag på jobbet. Och det började med att de fick kvittera ut en mobiltelefon. Och sen fick de sätta sig i kammaren och provrösta, använda voteringsknappen. De fick De fick testa så att det inte ska gå fel. Ja, hur många knappar är det? Tre. Det är tre knappar. Ja. Och vad är det för, är det olika färger på dem? Färger på dem. Det är olika, så att vad är det för färger då? Ja, det är de jag tror att vi tror. Ja. Röd och grön och gul. Ja. Röd och grön. Ja, det står ju också ja, nej och avstår. Ja, okay. Ja, det gör det. Men det händer efter vad man tror. Att det man står där då. Fel. Men det man vill ändå ha en genomgång. Ja, för att känna sig. Ja, och det fick de. Ja. Fast vadå? Man kan ju bli stressad i stunden. Voteringar i riksdagen är nog inte, ja, och de är nog inte så lätta som de låter, tror jag. För det ställs förslag mot varann och kontraproposition och proposition. Jag vet inte om jag skulle kliva in och votera bara så där faktiskt. Du skulle inte klara det? Nej, jag tror inte det. Nej. Men vadå, är inte alla förberedda innan de går in i kammaren för vad de ska trycka på? Jo, fast det går ju väldigt fort. Ja, det går väldigt fort, ja. Det är det. Ja. Nej, ja. Fuck! Har det hänt en sån? Ja. Nej. Ja. Det händer ofta. Nej, men då går de in då till kammarkansliet och säger att de har tryckt fel och ändrar. Ja, okej. Alltså, vet du ifall det går till så efteråt att de kan bli häcklade för det? Jag vet av inte. Partikamrater? Ja, kanske. Ja. Särskilt om det är en viktig omröstning där det spelar roll. Ja, absolut. Ja. Ja. Ja, men vill ju inte se dem agera vid ett trafikljus precis. Nej. Nej. Ja, du vill ta den frågan nu, tänkte du? Vadå? Garvet som övergår i förrätter. Jag kan tänka mig att man skulle få en reprimand av talmannen då faktiskt. För hån? Ja, eller? För hån blir brottsrubriceringen. Ja. Mm. Exakt. Ja. Du ska ha tur att du inte är i riksdagen nu. Är det din tjej som säger åt dig att du ska skärpa dig och inte uttala dig mer, eller? Klädkoden. Hon sitter och viskar, bara, du håller dig i käften. Okej, eller? Jag tror det. Ja. Mm. Alla hör vad du säger, Lova. Ja. Nej, du viskar till mig att vi ska skita i olika grejer. Alla hör det. Jag kände att jag måste ändå säga det. Ja, precis. Så att, ja, vi skiter i klädkoden. Vi kan väl bara säga något skitsnabbt om det. Gör det. Det finns... det handlar ju... I kammaren ska man ju då inte bara... prata vårdat och uppträda vårdat, utan man ska också klä sig vårdat. Herrar ska ha kavaj, och råkar man ha glömt sin kavaj för dagen så finns det att låna precis utanför entrén där. Och man får ju då inte ha kläder med politiska budskap. Man får inte ha ytterkläder förstås. Partinålar är okej. Det är okej. Ja. Men då finns det alltså någon anställd garderobiär i riksdagen som har hand om... kavajerna som lånas ut för folk som har glömt kavaj. Ja, det är de som jobbar på kammarkansliet. Ja, är det en 40 timmars tjänst bara det? Ja, fast jag tror inte kavajerna är heltidsjobbet. Nej, det är inte mycket, det. Mycket, mycket annat i den tjänsten. Okej. Absolut. Så det här hade inte varit... Det här är inte okej? Okay. Nej. Nej. Okej. Okay. Vad är det för jävla snabbt nej? Alltså, det är snudd på. Om du ser oss tre här. Ja, jo. Vi är inte ens i riksdagen. Vad sa du? Jag säger bara att det är snudd på någonting. Ah, alltså, jag fullföljer inte här. Nej. Tänk själva.
Diskutera eventuellt i små grupper. I små grupper, ja. Ja. Okej, så klädsel, där får man inte komma hur som helst helt enkelt. Nej, och det har ju också hänt. 2011 blev det väldigt uppmärksammat när Andreas Carlgren, som då var miljöminister, tog en debatt i iklädd skinnjacka. Han hade en Marimekko-skjorta, han gillade ju det märket väldigt mycket. Och så här, kom han kolla. I en sån där skinnjacka. Detta tog upp på ett möte mellan då alla partiers gruppledare och man kom fram till att det här var nog inte riktigt okej. Okay. Mm. Andreas Carlgren själv var ändå väldigt nöjd med klädvalet. Han tyckte att det var snyggt och det var en av hans favoriter. Jag älskar att vi har förberett en bild på skinnjacka. Om det är någon som inte har kommit i kontakt med det innan. Nej. Jag hoppas att vi har fler bilder i showen. Eller om det här är enda förberedda bilden. Om vi är så... Så vi måste använda oss av skärmen på något sätt. Ja. Jag nämner ju faktiskt skinnjacka i ett svar. Kan du skicka in en lite pixlig bild på det så har vi så är vi hemma. Men det kanske vi har en till. Jag tycker vi kör en till bild. Vi kör en till bild. Snabbt. Ja, nice. Bild nummer två. Här har vi Nooshi Dadgostar. Idag vänsterpartiledare som gör sitt allra första anförande i riksdagen. I som ni ser en väldigt kort kjol. Nästan till skärp. Ska jag akta på mig som du ser där? Ja. Och Björn Söder satt som talman vid det här sammanträdet. Och han tyckte att det här var över gränsen. Kjolen var för kort och inte passade sig. Och han skrev en kommentar till Expressen efter den här händelsen att han minns inte just den, men det är vårdad klädsel som gäller i kammaren. Och det här gör ju att ibland uppkommer en diskussion. Det är mycket lätt att avgöra vad som är okej för herrar. Men lite svårare vad som är okej för damer. Och den debatten kom igång i samband med den här kjolen. Det tog fart alltså när Björn Söder kommenterade på längden på Norsis kjol. Ja, det kunde man väl ge sig fan på att det skulle göra. Det kunde jag nästan satsat pengar på. Innan. Innan. Ja, det hade jag nog kunnat göra faktiskt. Ja. Okej, okay. Det var bild nummer två. Så det var inte bara skinnjacka. Slut på bildspelet. Slut på bildspelet. Ja. Nu går vi vidare. Skinnjacka och Norsis kjol. Jag har faktiskt två videos. Har du det? Ja, nice. Du är ju också yngst i gruppen. Ja, visst. vad tycker du då, Moa? Var Norsis kjol för kort? Ja. Det är en talande tystnad. Du, Moa, du har ju i varje program en spaning. Och du har tagit med dig en spaning för publiken här och ni som tittar på YouTube. Är det där det sänds förresten? Det är där det sänds. Det gick att kolla på YouTube också. Vad är det du ska prata om idag? Jag ska ta upp tråden från förra gången vi stod på den här scenen. Mm. Och det har hänt ganska mycket sedan dess. Det var ju ett år sedan. Just det, för er som har suttit kvar sedan förra året. Exakt, och bara väntat. Det har hänt mycket i säkerhetspolitiken. Och förra året pratade vi om hur det hade utbrutit Finlandsfeber i svensk politik. I och med det säkerhetspolitiska läget blev det ju coolt att ha nära relationer med Finland. Så här lät det när vi pratade om det då. Ja, Finlands president Sauli Niinistö säger till Ekot att det är bättre att vänta och se vad Turkiet... Det där var Daniel Lahn. Kolla, nu är han igång igen. Direkt. Nu så. Och eftersom Finland är så inne så är det väldigt hård konkurrens bland partiledarna om vem som är närmast Finland. Nu ska vi höra på en jättelång mening som Ulf Kristersson sa i Agenda. Jag tycker att Finland är ett intressant föredöme här. Jag var också i Finland förra veckan och pratade med Finland dagligen just nu. Lite skryt. Ja. De har kortat ner julklippet lite, men det gör inget. Och egna initiativ. Alltså. Ja, men det är bra för mig. Och i det här fallet är ju Sveriges inställning till Finland fortfarande sig lik. Men däremot så är det ju någonting i Finlands inställning till oss som har skiftat. Ganska rejält, ärligt talat. Det är ju lite som när man gör slut. Att man börjar känna att det är någonting som är lite off med ens partner månaderna innan uppbrottet sker. För det är ju Finland som har tagit täten i NATO-processen
Och Sverige har väl mest hängt på de finska besluten. Den finska riksdagen röstade ja till den lagstiftning som krävs för att gå med i NATO redan i början mars. Och Sverige och sin sida ligger ju lite efter här. Regeringen har överlämnat propositionen till riksdagen, men den har inte klubbats igenom än. Vad är det för ett parallell du drar till att man känner av i ett förhållande att den andra blir lite avståndstagande, men inte erkänner det, men man ifrågasätter det? Och... ja, man märker att den kanske börjar gå ut och göra saker med andra människor. Man själv får inte hänga med lika mycket. Just det. Raka könet, aldrig gjort det i flera månader. Precis. Jag plötsligt bättre träna. Ja, sådana grejer. Ja, en händelse från mitt liv. Och medan tiden går så får man fler och fler signaler på att det är något som inte stämmer med den här relationen. Man kanske frågar sin partner, men vi ska väl gå hand i hand in i NATO? Ja. Och den bara svarar något svävande tillbaka. Ungefär så här kan det låta. Ser inte. Ja, Finlands president Sauli Niinistö säger till Ekot att det är bättre att vänta och se vad Turkiet verkligen kommer fram till om Sveriges och Finlands NATO-ansökningar. Han menar att budskapen från Turkiet om de båda ansökningarna har skiftat så mycket att det är svårt att dra några egentliga slutsatser. Men han återupprepar att Finland inte på några villkor kommer dra tillbaka sin ansökan. Ja, alltså för ett år sedan var vi på samma plats, men nu är det lite som att vi har växt ifrån varandra. Eller att Finland har växt ifrån oss. De har blivit för coola för oss ju. Jag såg ett avsnitt av Utrikesbyrån på SVT som heter Det finska sveket. Och den gästades av Finlands ambassadör i Sverige, finska Yles Sverigekorrespondent och en Nordenprofessor på Helsingfors universitet. Och det är ju tydligt att vår status i Finland har sjunkit ganska mycket. Vi kan lyssna på det. Johan Strang, Norden, professor är du nu vid Helsingfors universitet. Har den här processen på något sätt ändrat maktförhållandena mellan Sverige och Finland? Ja, kanske lite. Alltså under kalla kriget, eller folkhemsepoken, så var ju Sverige liksom den självklara ledaren i Norden och speciellt i förhållande till Finland. Men det där sakta men säkert tycker jag att det här förhållandet... Det där förhållandet var då? Ja, det var lite till. Vad är det han avslutar med? Att det har ändrats han säger bland annat att han radar upp massa saker som är dåliga med Sverige. Han säger att ja, Finland har ju till exempel blivit bättre än Sverige på hockey nu. Ja, okej. Okay. Och så där fortsätter det. Men kontentan är liksom att vi har blivit Nordens töntigaste land. Så här säger de också om oss. Sverige kan man säga behandla den här processen med Turkiet lite som ett läxförhör. Ett konkret exempel där som DN lyfte fram under hösten var att Sveriges förhandlare, chefsförhandlare här med sig en lista på alla åtgärder som Sverige har gjort när man kommer till möte med Turkiet. Från finst håll så har man inte såna listor exempelvis. Man kör en lite, kanske lite mer sen lugnare diplomati från finst håll. Just det. Lite som när man ska imponera på en tjej och den ena har tagit det så. Hur imponerar man på en tjej? Ja. Ja, man ger henne choklad, man ger henne blommor, man klär sig i kavaj och så går man dit, sjunger med ukulele. Precis. Det är lite sådana grejer. Så har Sverige åkt till Turkiet. Medan Finland har bara varit lite cool och så attraktiv. Exakt. Ja, exakt. Och se hur det gick. Mm. Och vi är ju Nordens töntigaste land. Alltså, har ni sett Finland just nu? Det här är ju liksom ansiktet utåt för Finland. Och här kommer då en video. Åh, oh, så modernt. Nice. Mm. Så cool. Det är Sanna Marin. Vem var det? Sanna Marin. Ja, det var så, det var inte bara en random. Nej, och en uppenbart cool person. Nej, det var inte bara en random finns som jag går och filmat på gatan. Nej, det var inte. En student på väg hem från studentpalatset och man pluggat. Precis. Nej, det var Sanna Marin. Och i februari så höll Sanna Marin, Ulf Kristersson och amerikanska vicepresidenten Kamala Harris en gemensam pressträff. Och ja, tror ni att Sverige lyckades med att inte skämma ut sig eller? Nej. Nej. Så jag skäms igen. Glömmer att stanna. Ja. Att glömma och stanna, det har jag aldrig gjort. Är det någon här inne som någon gång glömt att stanna? Det har väl aldrig hänt. Nej. Alltså jag har aldrig sett det fenomenet, glömma stanna. Nej. Nej. Det där var nytt. Ja, men jag tycker inte att det är så konstigt då. Alltså det som hände igår när beskedet kom om att Turkiet är redo att godkänna Finlands NATO-ansökan. Det är liksom Disney över det, är det inte det? Ja. Alltså så att du vet när typ Björnliga, det kanske inte är Disney då, men när Björnliga du vet, springer och den första stannar och de andra glömmer och bara slås på varandra. Ja. Ja.
Så har vi gått in i förhandlingarna. Det är inte så konstigt att det inte har blivit något NATO för oss än. Nej, okej. Okay. Ja. Då tycker vi bara ta ett djupt andetag, äger vår förnedring. Och sen har vi bara nu 3 minuter kvar. Kan vi inte ta lyssna frågan? Super snabbt. Jättefort. Det vill vara så roligt bara, för vår producent så är så pedagogisk i direktiven. Hon kommer fram med en lapp som hon har skrivit med versaler för att jag ska förstå typ. Här, titta. Men nu rebellar vi. Nu rebellar vi. Ja, mot vår producent. Ja. Jaha, säger förlåt, kyrkan. De som har, vi har ju ändå bett de som vill ställa en lyssnarfråga komma hit. Mm. Och då ingick ju i paketet att man eventuellt riskerade att få andra obehagliga frågor. Nu slipper du det, för vi har så ont om tid. Vi kommer inte förnedra dig, vi kommer inte göra någonting. Du får bara ställa din fråga och säga vad du heter. Vi kan, ja, du kommer med en mikro där, vad bra. Ja, hej. Den är inte på, det är bara för synskull. Så vi förnedrar dig i alla fall. Vi kör, oh, nu. Där kom den. Ja, hej, Isabella heter jag. Och min fråga var om ni har information om statsrådens utbildningsbakgrund. Alltså så här, vad de har pluggat, om de har pluggat ens och om de har tagit examen. Nu vet jag inte om ni hinner det också, men det har varit intressant att höra ifall det skiljer sig mellan borgerliga och socialdemokratiska regeringar också. Och om det går att se. Lova, du har 2 minuter. Intressant att du frågar, Isabel. Jo, men så här är det. Nej då, det är väl Lova då, antar jag. Jag tycker det var en jättebra fråga, för det har ju varit en diskussion om att Sveriges statsråd är lägre utbildade om man jämför med andra europeiska stats- eller regeringschefer. Göran Persson var till exempel 2014 den enda i Europa som saknade högskoleutbildning, examen. Jag har gått igenom den här regeringen, Ulf Kristerssons ganska nya regering. Och jag vill tillägga att jag har bara läst på regeringens hemsida och förutsätter att det de skriver där är sant. Det fanns ju en härva med Sven Otto Littorin som hade en examen från ett amerikanskt universitet som heter Fairfax, som visade sig att de inte ens hade behörighet att utfärda examen, så han fick ta bort den. Men jag ponerar att de har angett korrekt. Och då finns det 3 statsråd som faktiskt har doktorerat. Det är de här 3, Paul Jonsson, Elisabeth Svantesson och Mats Persson. Och Paul Jonsson brukar ju lyftas fram ibland. Han har skrivit en doktorsavhandling på King's College i London som handlar om EU:s försvars- och säkerhetspolitik. Niklas Wykman är i praktiken klar med sin doktorsavhandling. Den populäraste utbildningen är inte otippat. David, vad tror du, vilken examen tror du flest statsråd har? Det är en internationell trend. Astronomi. Noll. Det är noll det. Noll. Ja. Jurist. Det finns 5 stycken statsråd som har en juristexamen. Det finns ett par civilekonomer. Det finns 2 personer som inte har läst någonting alls på högskola eller universitet. Och det är... Ja, kul kanske att ta bild kommer nästa bild. Jo. Där. Ja. Där. Peter Kullgren som ju är kristdemokrat och Acko Ankarberg som är kristdemokrat. Båda de här 2, särskilt Peter Kullgren, har ju gjort en väldigt lång politisk karriär. Han har ägnat sig åt politik i all evig tid. Det tänkte de förklaringen. Det tänkte de nog aldrig när de tog den här bilden att det skulle komma upp i det här sammanhanget. De här 2, de har alltså aldrig läst någonting överhuvudtaget. Så bara... Så, de ser så stolta ut över att aldrig ha läst någonting. Ja. Supereffektivt. Mm. Ja, verkligen. Ja. Nu är vi i hamn, men jag skulle vilja rebella lite mer. Eftersom våran producent aldrig får någon shine överhuvudtaget, ja, så tänkte jag ta tillfället akt och säga att vi har inte tid idag heller. utan vi får tacka för idag. Tack så mycket. Catherine Zimmerman står längst bort där. En stor applåd. Lova Olsson, Moa Wallin och såklart Shukran Kavak som varje vecka står ut med framförallt mig. Här har vi henne. Och jag heter David Druid. Snälla fortsätt lyssna på Druid Zimmerman Show. Tack så mycket för att ni kom till Fotografiska. Här kommer Victor Linnér.